På gruddgården växte han upp med mamma Anna vid sin sida. Pappan träffade han aldrig, men han tog hans efternamn i vuxen ålder. Zorn är mest känd för sitt nakenmåleri både nationellt och internationellt. Men han skulpterade, etsade och målade i vattenfärg också, och motiven varierade. Och det var just akvareller som han ägnade sig åt i början. I Mora kan du besöka Zorngården där Anders levde i många år med sin hustru Emma. Zornmuseet har en stor silversamling och du kan se Anders utmärkelser och Emmas dyrbara smycken. Paret Zorns bröllopsresa gick till en turkisk stad, vilken? Vad kallas ett konstverk som man har ristat? Och hur gammal blev Anders Zorn? Svara på frågor, lös bildgåtan, klicka på skattkistan och trofén är din. Välkommen till Zornmuseet.